Häcken har vuxit så mycket på maj. September. Det är ju vuxen, menar ju. Det växer snabbt. Det är skåpet i mikron och hejtet. Så vet hur man ska göra. Här va? Där ser det som en 2-liters och 3-liters påse. Men kan man bara göra så? Nej. Alltså, kan man? Killen är från Stockholm, Lina. Vad heter han? Harry? Har du inga råd? Väckte en lösning. Du, Lina. Du går ju hälsa på mig. Han ska bli 3 år i oktober. Vem ska bli 3 år? Han heter Harry. Harry? Harry, ja. De La Fonte. Och du förstår, jag hade kakfat. Ja. Och så har jag en liten duk på där, eller vad det heter. Mm. Och när kakorna var slut där så tog han den på ristövergången. Nej! Han var alldeles... Han brukar vara främmad i början. Alltså var det Stefans? Ja, Stefan, ja. Mm. Vad gör du? Filmar du? Jag griper inte det. Inte med mig, för jag vill inte det. Men jag vet, mamma, du sitter ju i vägen. Mm. Nej, ja. Sätt den gärna i. Nej. Nej, ska hon upp och springa med.